Så jag fick den här i brevlådan och det var intressant. Tänkte vi kunde bläddra igenom den lite tillsammans. Din kommun ansvarar för att bland annat äldreomsorg, vattenförsörjning, räddningstjänst och skola fungerar även vid en samhällskris. Okej, vi är körda. Äldreomsorgen funkar inte ens nu som det är. Och ni vill att den ska fungera vid en kris. Det enda som hade funkat vid en kris är nog vattnet. För räddningstjänsten hade väl varit upptagna med att fäktas med plattar. Och glöm att åka till sjukhuset ifall du blir allvarligt skadad. De kommer säkert bara låta dig vänta i 4 timmar som de gör nu. Bättre att sitta hemma och dricka Eltbrew. Och det här säger någonting, du vet. För de säger att nationalister och invandringskritiker är nyttiga idioter åt Ryssland. Men det är ju för fan godhetsvänstern som har förstört Sverige via invandringen. Ni har försäkrat att de offentliga instanserna är försvagade och inte kommer funka ordentligt ifall det skulle bli krig. Så vem är det ni har gynnat egentligen? Vuxna män som låtsas vara barn. Jag hör att ungdomens källa är funnen i Sverige för tusentals män kommer hit för att bli tonåringar igen. Sverige ägnar sig åt magi. Simsalabim, det här är ett barn som kommer få doppa i socialkärringar. Det kan du ge dig fan på. Vid en samhällskris kommer hjälpen att först gå till de som bäst behöver den. Okej, så inte vita människor. Varför kan de inte bara vara ärliga och skriva att vid en samhällskris kommer vi göra precis samma sak som vi gör nu. Nämligen att vi tar alla resurser och ger dem till tredje världen. Ifall det finns mat så ger vi det till dem. Ifall det finns bostäder så ger vi det till dem. Ifall det finns jobb så ger vi det till dem. För du är svensk. Och du är vit. Och du är privilegierad. Omedvetna rasister. Strukturella förtryckare. Ni klarar er. Du har så fruktansvärt hög levnadsstandard, svenska man. Och ni har det så bra allihop. Så att vi ger det till utsatta minoriteter. Som vi alltid gör. Vi gör samma sak som vi alltid gör. Vi ger allting till utsatta minoriteter. För fuck Sverige. Det är definitionen av allas lika värde. Så därför kan vi bara ge bort välfärden. Det funkar. Och vi kommer göra det vid en krissituation också. För du ska fan inte vara rasist, din vita jävel. Så det är vad vi kommer göra vid en samhällskris. Vi kommer att först ge hjälpen till de som behöver den allra mest. Och det, min gode vita man, är inte du. Viktigast av allt är att ha vatten, mat och värme. Och att kunna ta del av informationen från myndigheter och medier. Alltså... För det första, du glömde öl på den listan. Du får inte glömma öl. Det viktigaste är att ha vatten, mat och öl. Öl och värme är samma sak. För det andra. Folk har lyssnat på informationen från myndigheter och medier. Och det... Lite därför vi befinner oss i skiten till att börja med. För ni sa att invandringen skulle vara lönsam. Ni sa att alla kulturer är lika värda och att det absolut inte skulle bli fler våldtäkter. Det var ni sa. Så ifall det någonsin blir krig så tänker jag rusa direkt i fria tider. För ifall jag går till Aftonbladet så kommer de bara säga att allting är okej. Och hänvisa till den heliga Sverigebilden som de har gjort hittills. Den här broschyren visar verkligen varför vi borde legalisera skjutvapen. Eller göra det lättare för medborgare att äga skjutvapen. För om det skulle bli krig eller någon slags samhällskris så är det ju bara kriminella som har vapen. Och då måste du sitta där hemma med inget sätt att försvara dig på med din familj och din dotter, din tajta lilla dotter. Ja. Din vita dotter och din svenska fru. Och så kommer ett blattegäng med pistoler och de knullar allt. Bara knullar sönder hela lägenheten. De doppar kuken i din Nutella, de snor din mat, tar din familj som sexslavar och så sitter du där och du kan inte göra ett skit för att de har vapen men du har inte det. För Sosse-Sverige har sagt att du är för dum i huvudet för att kunna hantera frihet, lilla vän. Fy skam på dig för att du ens tänkte den här tanken. Men istället så är det bara somalierna som sitter på AK-47 år. Så det är nog bäst att du köper ett kyskhetsbälte till din dotter och slänger bort nyckeln. Fast i och för sig, då hade de bara kört in 5 kukar i munnen istället. Så tack så mycket, Stefan Löfven. Sossegåva, är det man kallar det? Ifall man skulle ge laglydiga medborgare vapen så skulle du ha en naturlig armé som täcker hela landet. Alltså,
där kan vi snacka försvarspolitik. Var vaksam mot falsk information. Stater och organisationer använder redan idag vilseledande information för att försöka påverka våra värderingar och hur vi agerar. Jo tack, jag lever i Sverige. Jag är redan van vid att staten och media försöker påverka mina värderingar. Oftast genom att ljuga om självklarheter som jag kan kolla upp via internet. Till exempel vissa folkgruppers överrepresentation i vissa fenomen, eller hur mycket vissa saker kostar, eller vilket parti jag absolut inte får rösta på. Syftet med denna vilseledande information är att minska vår motståndskraft och försvarsvilja. Vänta lite nu. Jag har ingen försvarsvilja. Ni i Sjuklövern har förvandlat Sverige till ett så patetiskt land att jag absolut inte skulle kämpa för er i krig. Glöm det. Seriöst, jag flydde mitt land en gång och nu har svenskarna förstört sitt land så pass mycket så att det finns en risk att jag kommer behöva fly igen. Blir det krig i Sverige så sticker jag hem till Bosnien. Och visst, där kanske jag kommer vara fattig, men det finns åtminstone inte skattefinansierade genusstudier. Jag kan leva på saltgurka och potatis. Men seriöst, hur fan vågar ni skriva sån här skit? Staten och media tillsammans har totalt förstört alla chanser för svenskarna att känna försvarsvilja. Varje dag så bankar ni in i svenskarnas huvuden att de är undermedvetna rasister med vita privilegier som är skyldiga att ge bort Sveriges resurser till tredje världen. För det finns ju ingen svensk kultur ändå. Ni har i princip groomat svenskar till att ge bort landet så fort det blir kris. Om man vill förstöra en nation inifrån så gör man precis det som alliansen ihop med de rödgröna, ihop med mainstream media har gjort hittills. Man försvagar den nationella identiteten genom att förvirra skiten ur folk. Vi lever i ett land där män plötsligt är kvinnor och de har magen att anklaga någon annan för att vilja minska vår motståndskraft. Ni kommer med konspirationsteorier om Ryssland, men ifall det är någon som är nyttiga idioter åt utländska kolonialmakter så är det ni. Vi lever i ett land där män ska skämmas för sin giftiga maskulinitet, men ändå vara villiga att slåss för ett land på samma gång. Hur hade ni tänkt att det ska fungera? Om Sverige blir angripet av ett annat land så kommer vi aldrig att ge upp. Alla uppgifter om att motståndet ska upphöra är falska. Nej men gud, vilken problematisk retorik det är. Det här låter ju som nordiska motståndsrörelsen. Fast alltså, varför ska folk i det här landet uppoffra sina liv bara så att ni kan ge bort välfärden till afghaner? Alltså, det är precis det här jag menar. Den svenska staten är det absolut största hotet mot svenskarnas försvarsvilja. Ni är så jävla korrupta och värdelösa. Svenskar i Sverige vågar inte ens demonstrera, för ifall man säger sin åsikt här i Sverige så riskerar man både jobb och vänner. Det klimatet som ni har skapat. Låter det som social sammanhållning? Låter det som ett enat folk? Svenskar är så konflikträdda att de inte ens vågar säga vad de tycker på sin arbetsplats. Och ni tror att de är lämpade att överleva ett krig. Wow! Sverige invaderas genom Migrationsverket just nu och ingen bryr sig. Så lägg ner skitsnacket. Det är inte Ryssland vi ska vara rädda för. EU är ett större hot mot Sveriges överlevnad än Ryssland. Men även om Ryssland hade invaderat så hade svenskarna bara sagt Nazdrovie. Är det så man säger skål? Jag vill skåla med dig. Nazdrovie. Värt att påpeka är att jag vill inte att det ska vara så här. Och jag kämpar varje dag för att Sverige ska sluta vara så patetiskt. Och jag har hopp för att det kan bli bättre. Men det är otroligt viktigt att svenska medborgare förstår att det pågår redan en kris i Sverige. Och det är en kris som är resultatet av de rödgröna och alliansen. Det är bara att titta på vad de har gjort mot Sverige de senaste 20 åren och vad de har gjort för beslut. Och nu befinner vi oss i en situation där ifall det skulle bli krig så har vi sämre chanser att klara oss på grund av prioriteringarna som de har gjort. Så det är otroligt viktigt att svenska medborgare förstår att det största hotet mot Sveriges framtid just nu är den svenska staten.